Det här är en liten introduktion till kvantfysik. Jag har en video om hur solen lyser. Det är mycket kvantfysik i hur solen lyser. Här är Spektra och du som läser inledande modern fysik hos oss kommer att prova att använda sån här själv. Helium upptäcktes först i solen, Helios. Varje grundämne har ett fingeravtryck tack vare kvantfysik. Elektronmoln har bara vissa övertoner. Men så här kan man rita de här elektronmolnen matematiskt, de här övertonerna. Den här till exempel är symmetrisk och har ingen rotationsenergi. Medan här har rörelsemängdsmomentet. Men det här är bara abstrakta matematiska representationer av elektronmolnen. Så man mäter alltså spektra. Man kan jämföra absorptionsspektra från till exempel solen med upphettad gas i ett laboratorium. Som ett emissionsspektrum. Utan kvantfysik skulle det här vara ett kontinuerligt spektrum. Stegvisa linjer. Det som är kvant i kvantfysik. En som jämför laboratorieexperiment med solspektra var Ångström i sina studier av spektr solär. enheten en Ångström som är 0,1 nanometer. Sen mot slutet av 1800-talet studerade Seman vad som händer när man sätter den upphettade gasen i ett magnetfält. Om vi tittar noggrant på den här spektralinjen, i det här fallet i natrium, så ser vi att den egentligen består av två. Sätter ett magnetfält då, så delar de här två upp sig på ganska komplicerat sätt. Det är zeeman effekten Och Nu för tiden kan vi direkt hitta Semans artikel om vi bara slår upp den. Han säger jag undrade om det skulle bli någon effekt när jag satte på en magnetkraft. Det händer, linjerna verkar bredda sig. Den som sen förklarar det var Heisenberg. Även utan Google Translate kan man förstå. Här ska vi försöka hitta grunder för en kvantmekanik som enbart är baserad på förhållanden mellan principiellt observerbara storheter. Och På tyska Jön Helgoland står en minnessten över att Heisenberg fick idén där 1925. Vad var det för idé han fick? Enligt ja, en liten biografi om Heisenberg så tänkte han så här. När till exempel elektronen gör ett dubbelhopp, först till nästa lägre tillståndet, sen till tillståndet under det, måste de två utskickade frekvenserna adderas för att ge frekvensen som faktiskt observeras. Heisenberg upptäckte att, matematiskt, om frekvenserna adderas kan man inte bara multiplicera ihop amplituderna utan de måste underkastas en ny och mystisk multiplikationsregel som involverar alla möjliga tillstånd däremellan utifall att elektronen tar en omständig väg när den tar sig från ett ställe till ett annat. Men Heisenbergs seniore kollega i Göttingen, Max Born, och hans assistent, deras artikel som de skickade in i september introducerar de flesta fysiker, inklusive Heisenberg själv, till de lärda metoderna hur man utför matrisberäkningar. För det var den här mystiska multiplikationsregeln. Det var alltså bara matrismultiplikation från linjär algebra. Så som Heisemer tvingades till sin matrismekanik från studier av spektrallinjer. Du som har hört om kvantfysik förut kanske redan känner lite besviken av den här videon. Vad händer med så här spännande grejer som Entanglement, Schödingers katt? Det står faktiskt i vår bok. Här är en mycket mer avancerad bok som beskriver de frågeställningarna. Jag pratar mer om det i en annan video. Men först kan vi bara införa ett svenskt ord. Ibland säger man intrassling. Personligen tycker jag inte det är så bra ord. En del säger sammanflätning, men det finns ett ord på engelska som är sammanflätning, som är något annat. Så jag gillar ordet snärjelse. Och Så här skriver Schrödinger om snärgelse. När två system, som jag har representanter av, går till tillfällig fysisk växelverkan på grund av kända krafter. Och där ska vi fundera lite mer på, om det måste vara krafter. Och sedan när de har påverkat varandra så separerar de igen. Kan de inte längre beskrivas som förut. Det vill säga genom att representera dem separat. Jag skulle inte kalla det en, utan den viktiga karaktäristiska egenskapen hos kvantmekanik. Den som tvingar oss att frångå klassiska tankegångar. Genom den här växelverkan, eller som vi kommer att säga senare, bättre att säga att samband, har de två vågfunktionerna blivit Snärida. Och Det här är alltså mätprocessen i kvantfysik som Schörlinger försöker beskriva. 1935 var det inte så känt hur man ska tänka på det här. Idag vet vi mer. Men det här lämnar vi alltså till en annan video. Så Vi pratar om Spektrallinjer. Spektrallinjerna är ju för olika Atomer. Och grundnämnderna i periodiska systemet vet vi är ju Atomer. Så ursprunget till att folk började tänka på kvantfysik är alltså Atomfysik. Men kärnfysik spelar också in. Atomnummer Z, till exempel 1, 2, 3, 4 och så vidare. Det är antalet protoner. Olika isotoper av ett och samma grundämne har olika antal neutroner. Men det där är ju representationer, vad är mätningarna? Mendeleev använde massa för att ordna periodiska systemet. Använder vi det idag? Är periodiska systemet alltså fortfarande kemi eller är det både kemi och fysik? En annan viktig fråga är Finns atomer? Ja, och idag kan vi ta kort på dem. Till exempel här har minskort på en 17 nanometer stor yta och de här bollarna är atomer. Så, atomer finns men vi säger inte längre att de är odelbara utan de består alltså av mindre beståndsdelar. Demokritus sa atomos, hade Demokritus alltså fel. Låt oss titta lite noggrannare på periodiska systemet, till exempel i fysikshandbok kapitel T52 i min upplaga. Där står också Elektronkonfigurationer, det vill säga hur elektronmolnet är beskaffat i de olika grundämnena. En viktig ledtråd till att organisera atomerna är att förstå de här konfigurationerna. Om du tittar på dem utan att förstå så mycket om dem, kan du se ett mönster här, hur du fortsätter på den här raden? Pausa och försök. Ja, svaret är, det är inga överraskningar i den här raden, men nummer 19, när du kommer till kalium här, varför det är en överraskning är för att det skulle kunna ha fortsatt här. Och det tänkte jag prata om på slutet av videon. Men vad är de här mystiska konfigurationerna? Hur elektronmolnet ser ut? Elektronens tillstånd i atomen beskrivs av fyra kvanttal. Det är tre heltal och ett tal som kan vara plus eller minus en halv. Hur som helst är det stegvisa, det är alltså kvant som i ICA Kvantum är kvantum är mängd. För då de är det mycket, här är det en liten liten mängd. Och N här är totala energin, rörelse och lägesenergi. Här kan det vara hjälpsamt att titta på en video med rörelseenergi och lägesenergi i planetbanor. Men Det här är alltså det som kallas skal. Så N kan vara två, det kan vara ett, det kan vara tre, det är olika skal. Det är mycket total energi elektronen har. Medan underskalet bestäms av rörelsemängdsmomentet, alltså hur mycket roterar och de här heltalen L och Ml är grovt sett beloppet på rörelsemängdsmomentet som i mekanik är M gånger R gånger V och Z-komposanten av rörelsemängdsmomentet. Så i första tillståndet av elektronen, en lika med 1, så kan den inte ha någon rotationsenergi. Så det verkar bara finnas ett sånt här tillstånd men det visar sig ha plats för två elektroner. För den här siffran är hur många elektroner det är i en lika 1 en lika med 0 som också kallas 1s. För 0, 1, 2, 3 kallas SPDF. Och Det kommer från spektrallinjer Sharp, principal, Diffuse och sådär. Har du två i total energi då kan du ha noll i rörelsemängdsmoment. Då får du återigen två elektroner i det tillståndet tack vare elektronspinnet. Men om man har rotationsenergi, L lika med 1, då kan du tydligen få in sex elektroner. Det är återigen en faktor 2 på grund av att det här kan vara plus minus en halv. För L lika med 1 så kan Z-komposanten av rörelsemängdsmomentet vara minus 1, 0 eller plus 1. Därför finns det tre tillstånd för givet rörelsemängdsmoment 1. Och sen Dessutom finns det två möjliga elektronspin. Så det är 6 tillstånd. I allmänhet kan sätta komposanten vara mellan minus L och plus L. Så Vi ser att 1 kan det vara minus 1, 0 eller 1. Så Av de här fyra kvanttalen så är det alltså bara två stycken som vi ser i den här elektronkonfigurationen medan ml och ms är bara en viss redundans. Det vill säga finns det tre tillstånd tack vare det här och två tillstånd tack vare det här då blir det tre gånger två är sex tillstånd som är de här sex B, C, N, O, F, Neon. Mer systematiskt kan vi lägga en liten tabell och så kan vi fixa det här lilla slarvet jag tidigare. Kvanttalet L gånger L plus 1 motsvarar beloppet i kvadrat. Men det är lite finlir. Så L kan inte vara negativt men ML kan vara positivt eller negativt. Precis som en komposant kan vara. Men hur man ska tolka det här måste vi fundera mer på. För att sammanfatta utan spinn så hade vi ett tillstånd 1 plus 3 tillstånd en lika med 2. Så ska vi ha 1 plus 3 plus 5 tillstånd en lika med 3. Dubblar vi det för spinn så får vi 2, 8, 18. Notera att de här siffrorna 1, 1 plus 3, 1 plus 3 plus 5, summan av udda tal, är perfekta kvadrater. Det kallade Sommerfeld, som införde de här kvanttalen, en talharmoni. I hans bok Atombauers Spektrallinje från 1921, så beskriver han kopplingen mellan det här och planetbanor i Newtons mekanik. Ja, den som förstod det var Volkan Pauli. Redan 1922 försökte Bohr och Heisenberg gruppera det utifrån elektronens tillstånd. Så Pauli insåg efter det, att det behövs ett fjärde kvanttal som kallas spin. Det kan vara upp eller ner. Den här lustiga beteckningen kommer vi se mer av sen. Han sa att en allmän klassifikation av varje elektron i atomen kan man få från huvudkvantalet N och två andra kvanttal L och Ml. Där det tillkommer ytterligare ett kvanttal MS i närvaro av ett yttre fält. Det leder till en allmän kvantteoretisk formulering av de här elektrongrupperna i atomen. Vad menar Pauli med närvaro av ett yttre fält? Ja, han var bekant med Zeeman-effekten, Att när du tar magnetiskt fält så splittras spektrallinjerna. För du kan tycka att de här ML och MS bara verkar vara en redundans i provsystemet. Att vi fick sex tillstånd för att vi hade de här som inte påverkade någonting. Så det här är en slags fin struktur som man ser först när man slår på yttre fält. Om man väl har förstått det kan man göra experiment om man verkligen skickar in atomer och försöker flytta på dem med hjälp av olika fält. Och Det är det så kallade Stangell-experimentet som vi ska prata mycket mer om. Där vi verkligen kan förstå att det här det MS är inte bara är en hemlig faktor 2 överallt utan det är någonting som man verkligen kan studera i detalj. Det heter kvantspinn. Har jag inte förklarat än vad en vågfunktion är? Men när du väl har förstått något om det kan du gå tillbaka hit. Vågfunktionen psi får minustecken när du byter plats på två elektroner vid positioner x1 och x2. För sannolikheten är då samma om elektroner är identiska. Den här ekvationen följer från att själva vågfunktionen till exempel får ett plus eller ett minus. och Minustecknet kallas Fermioner. För en funktion av två variabler, man byter plats på dem får man minus. Då måste man få noll om man stoppar in samma argument. Två Fermioner kan alltså inte vara i samma kvanttillstånd. Så Fermio-Dirac förklarade Pauli-principen utifrån kvantfysik med hjälp av att ingen elektron går att skilja från någon annan elektron. Förstår du varför det här är nödvändigt? Hur hade grundämnen sett ut om Pauli-principen inte hade funnits. En annan fråga om hur periodiska systemet kunde ha varit är om det rörelsemängdsmomentet hade beskrivits i klassisk mekanik med tre komposanter i tre dimensioner, som det brukar vara. Om vi skulle behöva använda tre siffror, hur skulle periodiska systemet ha sett ut då? Så Vi ska försöka förstå på den här kursen varför ett rörelsemängdsmoment bara specificeras av två tal och det gör med Heisenbergs obestämdhetsrelation. För att återgå till Heisenbergs kvanttopp så förutsatte han att fotonen finns. Det, vill säga att det finns en minsta byggsten av ljus, ett litet energipaket där det inte finns någon mindre energi av en viss frekvens. Det här var Einsteins förklaring av Plancks strålningslag som Einstein redan kom med 1905. Och han förklarade också att ljus bara river loss elektroner från en laddad platta, bara över en viss tröskelfrekvens hos ljuset. Så det är viktigt att förstå att elektronerna vi pratar om i det periodiska systemet, det är alltså grundtillstånd av varje atom. Men varje atom kan exciteras. Har vi exciterat elektronen till ett nytt skal kan den falla tillbaka och skicka ut en foton. Och Det är de här energiskillnaderna som leder till spektrallinjerna. Men som du säkert har hört, de här naiva klassiska bilderna, att elektronen ska gå en bana kring atomen, de ersätts alltså av de här elektronmolnen. De är lite grann som ljud, grundton, överton, andra överton. som då du har en lika med 3, L lika med 0, M lika med 0. Så om det här är ett exciterat tillstånd med energi 3, skulle man kunna tänka sig att det skulle kunna gå ner till ett sånt här grundtillstånd med energi 2. Sen finns det vissa regler hur exakt det här får ske. Att någon av de exciterade elektronmolnen blir ett grundtillstånd. Det är det som skickar ut en foton. Det kan avsluta med Heisenbergs nobelpris 1932, Sju år för att få nobelpriset för något som är så viktigt. Men nobelkommittén var ganska skeptisk till kvantfysik. Man ser i deras prismotivering att bland annat har kvantmekanik lett till upptäckten av allotropa former av väte. Allotrop är ett kemiord som svenska kemisten Berzelius införde. Man kan spekulera att de svenska kemisterna har något inflytande här. För 1927 förespådde Heisenberg utifrån kvantmekanik att vätgas borde ha två former, orto och para, och de upptäcktes faktiskt 1929. Men återigen, naturen gör inte skillnad på kemi och fysik. Kemisk bindning beskrivs fint i Feynman Lectures, att en elektron håller ihop två protoner för att energin blir lägre än för en separerad proton och vätejon, så systemet blir bundet. En kemist skulle kalla det enkelbindning. Så tillbaka till det periodiska systemet. Jag lovar att nämna varför blir det blir överraskningar, då till 1 en lika med tre, eller lika med 2 dyker inte upp för en nummer 21 medan nummer 19 har inte det här tillståndet. Så periodiska systemet skulle kunna ha fortsatt på d raden men det gör inte det. Det är för att energierna i 3D och 4S är så nära varandra att små effekter kan spela stor roll. Till exempel, ska vi sätta fyra elektroner i 3D, alltså en lika med 3, 1 lika med 2, det är deras repulsion mellan varandra. Elektronerna repellerar varandra med elektrisk kraft. Då blir det högre energi för 4S så att en elektron flyttar. Kontentan är det blir lite mer komplicerat när man börjar komma upp till 18-19. Så till att börja med ska man vara nöjd att man förstår de första här. så ser att det står natrium här och inte litium. Och de här senare komplikationerna då räcker det i början till bara att bara lära sig till exempel Hunds regel och Heisemyrgårds och uppbyggnadsprincip. Utan det viktiga här var bara att när du ser periodiska systemet framöver så hoppas jag att du ser kvantfysiken bakom det.